Idag så är det så att vi ska faktiskt möblera om lite. Ni vet, jag brukar ju aldrig göra det. Typ sådär, lite bara. Här är ju mitt liksom rum. Eller jag har ju egentligen typ två rum, fast det andra rummet är Emil som sover i när han är här. Men här är mitt favoritrum kan man säga. Men vi, om ni undrar vad som låter så är min kanin småpa rum. Men nu är det så här att vi tänkte, jag och Emil då, fixa så vi har ett studiorum. Eller jobb-YouTube-rum typ, och ett som jag liksom sover i och så här vanligt bara. Så det ska vi försöka få till idag. Och vi har lite idéer. Vi tänker så här att ja, men sängen ska ju stå kvar, för där sover jag. Datorn ska flyttas in i andra rummet. Det andra rummet är bakom den vägen. Och vi ska inte ha detta skrivbord som databord, utan mitt sminkbord. Så ska jag ha mitt sminkbord där istället. Men det ska i alla fall in dit. Vi kan gå in och kolla. Hej Emil! Här, jag har redan försökt få ihop lite, det är lite stackigt nu. Men så den soffan ska ut dit, bäddsoffan då. Den ska stå kvar, här ska studiolamporna stå hade vi tänkt. Och här, den här väggen ska bli typ bakgrundsväggen. Ska vi göra något fint med någon fin tavla och lite ljus och så. Kanske, kolla, men jag sticker fram där. Kan du blicka in? Killeplut. Ja, och det här tänkte vi att det skulle bli en motivationvägg. Så vi ska bara klistra, eller kludd eller vad som helst. Och bara ta massa motivation så man verkligen bara blir astaggad när man går in i det här rummet. Här ska skrivbordet stå med datorn. Tänkte det lite fint med ljuset här lite så. Och här inne ska jag stå lite order, det till företaget. Men vi måste bjuda i produkterna. Där inne så kan man fixa allting. Men jag tror det kommer bli jättebra. Det kommer att ta ett litet tag detta. Men det ska bli kul. Nu ska vi se vad lilla blirran gör. Mamma städar. Mm. Det är inte fint. Mm. Hej! Åh! Oh. Lyxigt. Och här ska vi ställa den soffan, ja. Oj, nu kom den åt vägen. Där ska vi ställa den. Ska vi se. Jag håller på och det är en massa skit här som vi ska... Ja, jag vet inte om det är slänggrejer, om det är tillbaka. Ja, jag vet inte. I alla fall. Så, nu vet ni vad det är som kommer hända just idag i alla fall. Så vi får se lite hur det blir detta. Men det ska bli jättekul. Tagga! Okej, så här långt har vi kommit hittills. Jag är så nöjd. Kolla! Här är då så vi kan redigera. Jag satt högtalaren där. Även en skrivare då till... Ja, där man skriver ut kvitton och sånt. Till... Lost Beauty, men folk beställer. Sen så har vi även... Jag har kvar den där. Studielamporna. Stativet, och här ska jag försöka göra någon bra bakgrund. Jag har inte riktigt hittat på vad jag ska göra, men det kommer väl. Emil håller på och ja, han slänger all rensning vi har rensat ut från det här rummet. Och här inne, från att knappt kunna gått in här till, alltså verkligen kunna gått in här, det ser bara jättegott, alltså ni ser ju hur det ser ut här. Herregud. Här är bara grejer, det är lite bebiskläder där inne och lite sådär. En madrass ifall någon sover över. Här så är det en massa borstar. Lite mina kläder. Jag fick fixa en egen låda för några av mina skor. Ja, men det är så det ser ut, och så Emil har hängt upp sina skjortor lite där. Så. Och det blev istället för att göra hela väggen till motivation så blev det liksom två tavlor. Vi tyckte det blev mest stilrenast liksom. Så det blev så här. Ja. Men jag tycker det blev bra ändå. Och nu i andra rummet har jag inte riktigt liksom, jag vet inte riktigt vad jag ska göra. För jag har ett skrivbord nu som jag liksom inte riktigt vet vad jag ska göra med riktigt. Innan sa jag att jag skulle ta ena skrivbordet hit in. Men vi hittade ett annat skrivbord. Så vi tog det istället. Så jag ska visa nu. Jag vet inte riktigt
Nu har jag ett tomt skrivbord kan man säga. Där min iMac står. Här är ju sminkbordet. Här är då det tomma skrivbordet. Det är ju jättefint, men jag vet inte what to do, liksom. Man kan ju göra något så jättefint, bara jag vet inte, bara så ställa en massa grejer där. Typ lite blommor och sånt. Det här ska ändå vara liksom rummet där jag bara, och där inne ska jag bara work, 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 work. Typ så, tycker jag. Nej, men det är så det ser ut hittills i alla fall. För det är nöjd alltså. Nu ska ni få se the final resultat. Eller jag vet inte hur mycket. Det här rummet kanske inte finns. Okej, nu ska vi se. Okej, jag bytte stol. Looking good here. Ja, det ser samma ut där. Så, sen har jag städat massa på golvet för det såg ut inte jättebra. Dock har jag inte fixat den här, men jag vet inte, jag vill köpa någon tavla eller någonting. I don't know, something. Här inne blev det lite till grejer, det blev lite skrivbord och så. Men annars är det jättebra här inne med. Och nu då, till det andra rummet. Och så kolla här, det är helt tomt. Vi rensar bort allting. Ja just det, det ska vi se också sen. Men vi börjar här inne. Här är då som vanligt skrivbordet där. Eller skrivbordet, sminkbordet. Och sen blev det så där. Det blev lite såhär chill. Kolla min fina nallebjörn jag fick av min pojkvän. So cute. Så ser det ut. Och så den. Så ser det här ut. Ja, jag bytte bort skrivbordet och ställde en lite mysig stol där. Sen är det inte ändrat så mycket mer här inne. Om ni undrar då vart kanske soffan och det tog vägen som var där inne. What are you doing? What? Skulle bara träna. Ja, och här, om ni undrar vart soffan som stod där inne och så tog vägen. Så är det här. Här är då soffan. Bäddsoffan som Emil sover i. En liten stor. Här är blixten. Nu var det inte öppet här. Det brukar vara öppet. Jag tycker det blev jättefint. Mycket finare än vad det var innan. Så. My friends. So. Är du nöjd med kontoret, Emil, här inne? Beautiful. Yeah, I also think so. Så nu ska vi spela en massa videos med en snygg, smarta, snygg bakgrund och massa. Yay! Can we get a yay? Yay! Oh, jag trodde inte du skulle vara med. Nu är det så här att nu har vi jobbat hela dagen och det är en massa, gud jag har helt slut nu. Men jag skulle ner och fixa lite kaffe. Vi ska ta lite snabbt kaffe och sen ska jag klippa han. Se om han ens gör någonting eller... Ja, jag vill se. Gud vad andfådd det låter. Hur går det Emil? Vi ska börja. What are you doing? Tanken är att ska jag... Vad är du fixa en iskaffe. Jag drack ju så mycket i Grekland så jag tänkte att jag ska testa den egen. Kom ihåg vad de gjorde. Ja. Lite näskaffe, de heter. Pulver, grej. Mm-hmm. Följde vatten. Så, lite bara. Det är fisk. Kolla. Plus. Ja, det är exakt så det såg ut. Ja, vi måste ha lite mjölk. Du ser egentligen av grekisk mjölk. Nej, jag tar bara. Nu ska vi se. Socker, vart har vi det i den här familjen? Där har vi socker. Han bor inte hemma, så han kan ingenting i vårt hus längre. Har vi två skedar? Mm. Tycker jag. De var otroligt lika. En sked till. Mixen, eller? Så. Ska vi se. Jag gillar vispen alltså. Du drar mixen eller kör du med den lilla? Kör med den lilla. Mm. Jag tror det här kommer funka mamma. Ska vi se. Så det ser gott ut. Ja, det ser jag. Ta den här kanske. Jag klickat. Kolla. Jag håller på den. Kolla fint. Och sen
ice cubes. Ja. Vad var det smaka? Det var faktiskt rätt bra. Lite mer sockig. Ja! Nice. Eller vi, Emil kanske. Jag tyckte, vi det var nämligen så att Emil typ beställde 3-2 sådana varenda dag när vi var i Grekland. Så ja, han har liksom inspekterat hur de gjorde exakt, hur de vispade, hur de, vad de la i och allting. Och han lyckades. Skål! Grattis!